Line Up TV står där nu med Sara Löfgren precis efter du har sjungit låten här. Hur känns det? Det känns skitbra faktiskt. Publiken hängde med och det var en fantastisk stämning. Ja, det var det. Det var totalt jubel. Det kändes jättebra faktiskt. Vad känner du för låten? Ja, jag tycker att den är jättefin. Jag tycker det känns jättebra. Jag känner mig stolt att få stå och sjunga den här faktiskt. Du blir mer och mer varbergare med W. Ja, precis. Ja, skulle man kunna säga. Nej, men jag är stolt över Varberg. Det har alltid varit. Du, tack så mycket för den här intervjun och tack. Vi får säkert anledning att komma tillbaka till dig och få höra den fler gånger. Ja, jag hoppas det. Jag hoppas det. Jag skulle vilja också säga det att eftersom Jessica var här nu häromdagen och så tycker jag att vi alla ska ta gemensamt och rösta på henne den 6 mars, vad det nu var, på en lördag. Inte söndag då som sist. Precis. Så, ja. Självklart ska alla rösta på din kompis Jessica. Ja. Och tack för att du har kommit hit. Tack.